Det är varmt här. Men det börjar bli sommar, visst är det härligt? Visst är det härligt? Då får man sjunga sommartider. Sommartider, hej, hej, sommartider. Sjung med mig Cecilia, du kan. Ge mig din hunger, kom igen. Ge mig din hand. Åh, ge mig allt du vill. Kom igen då. Och allt du kan. Vänta. Gillar ni den här låten? Du gillar den här låten? Ja. Fy fan! Va? Alltså jag fattar inte hur den här jävla kuksugarlåten fortfarande kan vara populär. Ge mig din hand Per Gessle, ska jag knäcka varenda jävla finger på dig så du kan ta denna till ackord liksom, av dina tre som du kan ta liksom. Nej fy fan, jag hatar honom. Alltså jag hatar Per Gessle Gyllene Tider. Men vet ni vad jag hatar mest? Det är de här DJsarna som tror att de lyfter en fest genom att spela Sommartider. De står där liksom, personalfest och alla 50-plussare, de tror att de är unga och gäddhänger bara dallar. De bara, sommartider. Fy fan! Men inte nog med det, nu har generationen under mig, typ ni, börjat gilla den här låten också. Fast liksom, men de hottar till den lite, bara, nu gör ni reggae-version och bara, yeah, come follow me. Sommartider, here the sommartider, give me the hunger, give me the hunger. Musikaliska generationer, men nej! Alltså när jag var tonåring, då var musik, det var konst. Texterna betydde någonting. Som den här Angel, du kanske kommer ihåg det. Den här gruppen, de gjorde den här. Sommaren i city, 1990, kommer du ihåg mig? Minns du vad som hände? Minns du vad du sa när du träffade mig? Kommer du ihåg den? Ja. Den var bra! Det var den! Ja. Nej, jag ska inte vara så neggig. Förlåt. Men det hände något fantastiskt idag. Något som gjorde mig så himla glad. Jag gick hit över Västerbron där borta. Och då såg jag en treårig liten tjej. Hon tappade sin glass ner i vattnet. Ja. Men de ska lära sig tidigt att hålla hårt i struten. Det här med vad man får göra och inte göra, det är så jäkla svårt. För några månader sedan så fick vi reda på att man inte får köpa dunkullar och duntecken längre. Det kommer ni ihåg. Det var ju så hemskt för att man tog ju plockade dunet från levande gäss. Så nu vill EU införa en sån här certifiering där det står innehåller endast dun från döda gäss. Så det känns lite mysigare när man ska krypa ner i sänghalmen. Produktutveckling. Jag har förslag på en lyxvariant. Man köper ett tomt påslak, eller ett påslakan får man. Fyllt av levande gäss. Och så får man en sån här sandsäck som på Gröna Lund. Och sen kan man då själv plocka över dynen i tomt påslakan. Eller hur? Och med den här nya synen på döda eller levande gäss, alltså vi måste ju ändra massa uttryck och sånt där. Du, jag har en oplockad gås med den jäveln. Ja, död eller levande. Alltså bara så man vet hur allvarligt det är. Ja, just det. Jag undrar en grej på tal om få och inte få. Kronprinsessan Victoria och Daniel, får de ligga nu? Ja. Alltså, du förlovade att flytta till Haga. Är det då man får ligga, eller måste man? Jag vet inte. Jag bara undrar. Men vad jag däremot vet, och det är fakta det här. Och det är varför förlovningen mellan dem tog så lång tid. Och det var faktiskt för att de var tvungna att genomgå en gedigen fertilitetsutredning. För vi i Sverige, vi kan ju inte riskera att vår blivande drottning Victoria och hennes Daniel ska bli tvungna att adoptera ifrån Kina. Det går ju inte. Så vi får en klonplins från en republik. Ska han gå och bära cellofilmenåldern? Och åka till Arboga och säga källa eller blullale? Det går ju inte. Rolig tanke, men det går inte. Jag däremot har barn och det får hon att fundera över mycket lite. Bland annat så kan ligga vaken på natten över tanken att tänk om vi män fick barn istället. Då hade vi ju rimligtvis burit fostret i pungen, eller hur? Och det hade varit så roligt, man kom till jobbet
Och spekulationerna började, tror du Benjen gravid? Han börjar gå. Och så tar man sig då mod och fråga, och så har han bara lite kraftig pung. Man kan, upp till 3 månader kan man dölja det rätt väl med sån här can't touch this, eller MC Hammer ballongbyxor. Men 6 månader började det bli kört ju. Och 9 månader, då är det ju liksom helt kört. Men då kommer man in i ett annat skede, och du vet alla som har fått barn att folk har inte respekt för den personliga integriteten när man har 9 månader. Kommer fram okända människor på stan och ska lägga handen på pungen. Ja, det är för jäkligt. Jag har 2 döttrar, den äldsta är snart 4. Jättefrågvis ålder nu. Jag var på bio med henne, det är en upplevelse alltså. Varför måste vi sitta här? Varför är popcorn så här? Varför har hon så högt håll? Varför regisserar Sean Penn? Alltså frågor. Hela tiden, bara frågor. Och det var en reklamfilm innan, grå bakgrund, skitgammal. Ni har sett den allihop, det står syns inte. Så, vad står det pappa? Det står syns inte, säger jag. Sen står det känns inte. Vad står det pappa? Det står känns inte, säger jag. Sen står det ju då klamydia. Så det enda jag fick ur mig då, vad står det pappa? Är jag hann inte läsa. Det är jättedåligt. Johan Sköld heter jag, tack för mig. Hej på er. Mår ni bra? Hur är det? Ja. Ja, det är fint, eller hur? Vad roligt för mig att vara tillbaka här på Tiny. Jag har varit här en gång tidigare. Det gick jättebra. Ikväll däremot är jag lite full. Jättelite så. Mest lokalt faktiskt, det är inne i hjärnan. Det är så tråkigt tycker jag att hålla på och dricka sprit för att bli full sådär. Så att jag smår det in med sån här absolut zon. Om du vet var du vill bli full, varför behandla hela kroppen? Så det märks inte va? Jag är bara här inne så. Ja, jag kommer från Gotland. Ja, jag tillhör sagofolket. Så är det. Vi sover ju dvala i vår lilla grotte där halvårsvis tills tussilagon börjar blomma. Då kryper vi liksom upp och är er till tjänst. Så. Danorlunda land, välkomna. Så att, ja, ni vet hur det är, alla gotlänningar. Vi lever på turistnäring och kenovinster. Det är så det fungerar. När vi dör, när en gotlänning dör, då blir han en stenstatuett längs kusten. Så här. Det är idylliskt. Men det är också farligt, va? Det vilar en förbannelse över mitt folk. En gotlänning får absolut inte lämna Gotland för snabbt. För då kan vi svullna. Och bli så, nu måste vi akklimatisera oss. Alltså, annars får vi för evigt gå runt som fete monster. Så bara, därför går det jättelångsamma båtar mellan Gotland och fastlandet. Så. Men Babben hade jättebråttom att ta flyget istället. Attans. Gick det? Ja, jag kommer till er ikväll för att prata lite grann om döden. Ja, jag vet, det kan vara ett känsligt ämne att skämta om, såklart. Jag vill inte stöta mig med någon som är död. Sådär, va?